I förra avsnittet besökte vi några av Lefkadas vackraste ankringsvikar där vi även möttes av en makaber syn. I detta avsnitt håller vi oss i samma område då vi väntar på en leverans. Plötsligt så började det smälla under oss när vi ligger i cockpit. Vi vet inte vad det är, men vi har stängt av invertern. Är det för varmt där inne? Ska vi köra fläkten där? Är det invertern? Kan vara det. Nu börjar jag puffa. Det är inte alls bra. Den var jättevarm. Eller är. Den är skitvarm. Ja, den har ju varit på. Ja, men den har inte belastats. Så. Nej. Ja. Nu har vi stängt av den. Sätt på den med fjärrkontrollen där borta. Här bara på knappen. Ja, den har kortis här på något jävla vis. Jaha. Så vi var hemma när vi hörde det. Får vi demontera den för det börjar smälla som fan och lukta bränt. Men säkringen har inte gått till den, men det är mindre roll. Och det är härligt att göra det när det är 38 grader ute. Jag ville ha en sån tvättlapp som vi har lagt i frysen eller i kylen. Du kan ha den liggandes på magen. Nej. Inte? Nej. Vi har ingen frys. Men vi har däremot tvättlappar som vi har lagt i det facket. Så vi kan lägga det i pannan eller på magen eller vad vi vill. När det blir för olidligt. När vi inte badar. Ja, du slipper. Och inverter, vi har en sån. AEG. Så det är ju en kvalitetsgrej. Vi ska se hur det ser ut när vi öppnar locket här. How does it look? Det luktar bränt. Det är ju lite bränt på alla möjliga ställen. Ja, men det bruna behöver nog inte på automatik betyda att det är lite kortis. Okej. Där så. Jaha, är det den? Den har bara exploderat. Och här har de haft den inne på service 2017, så den har ju några år på nacken att byta. Ja. Men denna grejen här. Så ska det inte se ut. Så ska det inte se ut. Okej. Jag vet inte riktigt vad det är, men det Men det är sönder. Ja. Whatever it is. Ja, så den är... Den har smält, ja. Det är vad som skulle vara på den. Så den har gjort sitt. Okej. Och försöka få den reparerad kanske hade gått, men det är ju inte... Alltså denna är bytt 2017. Och det är 23 nu. Och då den är ju inte nöjd när det byttes, nej. Har vi ändå funderingar på att skaffa en annan så... Då får det bli en större rackare. Ja. Okej. Så nu har vi ingen 220 ström från denna mer. Mm. Det var skönt att vi tydligt kunde se att det var... Ja. Men det här är... Det är så här båtbränder börjar. Vi har en 150 eller 100 ampere säkring till den här. Från batterierna så att den inte ska. Men börjar det med sånt här och puffar och sånt så är det inte säkert att det blir så här stora strömrusningar. Och då kan det fan börja brinna. Så det var skönt, vi var hemma, hörde det. Ja.
Att det hände mitt på dagen när vi satt här uppe i cockpit. Tur i oturen. Yes. Då har vi fändrat av här. Vi ska in i Sivota. Beställa ny inverter kanske. Köra AC. Äta lite gott grekiskt. Vi har fått tips om Stavros Pontoon. Vi har bokat. Igår ringde jag. 1:00 fick vi komma. Men 12:15. Det är lite tidigare. Men så ringer han på VHS och ser vi får komma in. Ringen fick vi ta loss. Har vi sedan om oss. Och dit in ska vi. Här står en på land. Ja. Innanför. Så vi ska alltså in där. Innanför den här duffåren. Det är dit vi är på väg. Det här går ju galant allt. His heart is beating very fast. Ska jag hålla upp? Hold fast då. Ja. Can you give me the line outside, please? Yeah. You pull it a bit more the lace line. Try it a little bit more because our mozzarella isn't too long. Perfect, perfect. Thank you. Oh, my heart is I didn't like this. You like it? It's okay. Yeah, it went good. Yeah. It's so windy, it's okay. Anyway, I'm not going to dig in it. I wanted the other side there. The easy side. Yeah. Okay. Okay, guys. Thank you. I'd like to use the cloud as you take from here. Yeah. And go to there. Yeah. In the restaurant and the supermarket. Yeah. Okay. Thank you very much. Vi beställde en ny inverter på nätet och får lov att få den skickad till Stavros adress här i Sivota. Och vi passar även på att stanna några dagar. Och här har vi Taverna Stavros. Där vi nu har lagt till för 2 nätter. Min första grekiska sallad. Och i alla fall grekisk hamburgare. Och vi förtyder vid Stavros Restaurants Pontoon. Det är gratis. Gratis el, gratis vatten. Så äter man på restaurangen. Det låter som en bra deal. Då kör vi AC hela dagen. Why, what, where, how often, how many? Är det varmt ute? Nature started with us watching David Attenborough. Det är så gott att komma ner. Ja, varför går du ut? Oj, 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 händer grejer ute. Jaha.
Ja. Vi får sätta ut en kamera där ute så vi kan kolla hela tiden vad de gör. Ja, jag tror jag blir här. Här sitter vi. Och där sitter de. Vad är det här? Varför sitter vi nu här ute? För att vi har ingen ström på bryggan längre. Köket behövde all ström där inne så de slängde av den ute i bryggan. Och vi satt där nere och hade AC. Nu får vi sitta ute, det fläktar lite och solen har gått ner. Och idag har massor med charterbåtar stuckit. Vi är kvar och så kommer det i nya charterbåtar. Så det är en evig växling. Så som det också är Maxi 95. Maxi 95-bryggan. Där framme kör en drivmedelbil. Man får haffa den för att tanka. De kör här på morgnarna tydligen och så går de bara ut och säger att man behöver fuel. Så Alf har tankat för 159 euro idag. Vi hade helt tomt på både bensin och diesel. Bensin till generatorn och diesel till motorn. Ja, allt han rycker ut igen. Tosiga australiensare som har hört en båt. Är de inte riktigt nyktra eller? Ja. Det blir nog bra. De har inte ens förberett tamparna. Nej. De bara slängde ut tampen till Arbomästarkillen. Man får se allt möjligt. Oj. Men det gick bra. Så de var först på stället. Ser rätt så tajt ut. Vi får vänta till den går ut imorgon. Ska vi ha med oss landgången kanske? Ja. Och strömmen har du tagit? Ja. Då lämnar vi Sivota efter några extra dagar. Vi får komma tillbaks för jag har beställt in inverter hit till restaurangen. Ska vi göra loss? Yes. Okay. Okej. Nu har den sjunkit. Nu är den nere. Så vi hade inte kunnat gå ut om inte de här båtarna som var mitt emot hade gått. Men nu är det här fritt. Hej då Sivota, vi ses en annan gång. Hur är det Alf? Ja. Fick vi med allt? Ja. Du bara komma ihåg att ta upp dingen och så. Ja. I väntan på leveransen så lämnade vi Sivota och tog oss bland annat till favoritviken Vattijärvi.
Vi är tillbaka på Bali Beach. Och här är fantastiskt vatten. Så det är som att ankra i en swimmingpool. Och nära och bra till stranden. Bakom mig är det en bar med väldigt hög musik i och för sig. Vi är ankrade lite längre bort denna gången. Sist kunde vi faktiskt nästan inte höra vad vi själva sa. På dagarna i Tranquil Bay här i Nidri är det ganska busy med båttrafik, men på nätterna har vi oftast upplevt platt vatten. Här ligger vi rätt bra. Det är så finurlig. Ja, det blåser ingenting på nätterna, men det gör inget när man har en sån fläkt där. En elektrisk windscoop är det ju faktiskt. Vi fick köpa en liten inverter som gav 300 watt för att kunna köra dator och fläkt i väntan på den större. Så, oj då. Så här ser vår elektrifierade windscoop ut. Vi har en i tyg, men den har fått en reva i sig. Men det här, det blir fantastiskt bra. Är du nöjd med din utvecklade windscoop? Ja, den funkar jättebra. När luften är sval på nätterna, men det blåser ingenting. Men då blåser den ner i vår sovrum. Funkar jättebra. Ja, men så här svalt och gott har vi inte haft det på... Sen vi hade asen igång. Sen vi hade asen igång. Och den kan vi bara ha när vi är vid Landström. Ja, eller köra generatorn. Ja, så att det här är ju, när det inte är för, alltså när det är svalt ute så funkar det där jättebra. IP-klass 2. Men så länge det inte regnar utan det är vinter. Precis, det har vi inte igång. Alf to the rescue! Vi har haft en granne. En gång hade vi en granne bakom den första segelbåten här. Den har draggat lite sakta. Innan hade den draggat så den stod i vägen för eventuella gäster till marinen. Ska jag lyfta ner något? Eller du gör det? Eller inte. Ja, han har satt fast en tamp och försöker dra ut båten. Och så har han vår ankare med sig. Men var kommer ankaret att sätta sig som redan är nerhalat? Det är en fråga. Och när kommer de tillbaka? De som har
glatt lämnat sin båt till att driva iväg. Människor. Ja, där släppte han det. Vi hoppas att det hakar han alltså. Det åker bak en bit. Hakar inte så bra. Ska de ta upp sitt ankar? Det skulle ju varit en till ombord och ankat av till dem. Så har vi lånat ut vår akterankare till en drivande båt. Engelsmännen får passa det. Man tycker de borde ju komma tillbaka snart. När det, i alla fall när det börjar regna. Ja. Fick du gå på uppdrag i alla fall idag? Fastän du inte visste det. Det borde vara obligatorisk närvaro vid ankringslektionen. Och än har det inte börjat blåsa. Det ska blåsa byvindar upp till 14 meter per sekund om någon timme när det börjar regna och åska. Vad gjorde du nu? Jag satte fendern i öglan. Det faller bara lossar tampen. Jaha, ja, det vet man inte. Snart kommer det in ett ordentligt åskoväder. Klockan är 5. Solen har gått i moln för första gången på väldigt länge. Och nu ligger vi alla här inne och väntar på att åskovädret ska dra förbi. Och hur gick det för den dragande båten? Jo, besättningen kom tillbaka innan regnet och Alf kunde hämta vårt ankare. Fiskelina. Ja. Ska jag köra? Nej. Vi är inte så nära någon tycker jag. Nej. Ja, men jag sa ju det. Ja, men vi är ju inte så nära någon. Nej, men när vi blåser närmare och närmare så får vi snart. Ja, vi får inte fiskelinan i propellern då. Va? Det får vi inte. Då kör jag sakta framåt. Och så kör jag ditåt, eller? Jag kan... Ja, jag kör ditåt. Jag kör ifrån fiskelinan. Har du fångat för något? Ja, men den är kort. Ja, men Men den ligger ju där bara en hög. Nej, den är ihop. Fiskelinan som hade hakat upp sig i kättingen. Men vi fick tyvärr inget drag för det fick en tysk som också hade fått fiskelina i sin kätting.
Ja, vad sa de? Hade paketet kommit? Ja, det hade det. Vilken tur för oss. När vi ringde hade det inte kommit. Nej. Nej. Men så är du är ju tjej. Ja. Då vill du prata med en man. Ja, det vill de nog. Our inverter's here. Woohoo! 5000 watt i peak och 2500 kontinuerligt. Men det, så mycket ska vi inte använda den till. Bra. Efter 2 veckor har vi... Ja, 2 veckor tog det. Ja. Ja. Vi har kört med en liten mini-inverter på 300 watt. Och den har on-off-knappen på, då får du sätta den upp och ner. Går det? Gör det något om man sätter den upp och ner? Det är bara en enkel fråga. Varför ska jag sätta den så? Nej, men texten kommer ju vara upp och ner. För att de här sladdarna ska ju vara mot där bak. Ja, precis. Ja, och vi ska kunna sätta på den. Vi har fjärrkontroll till den också. Ja, ja. Ja, men den är, ja, texten Kommer att vara upp och ner. Ja, det man vet aldrig. Man kan inte hålla en kamera upp och ner när man fotar. Jo, det kan man ju. Ja, fortsättning följer. Där är fjärren med. Tack så mycket Stavros för att du tog emot vårt paket. I kommande avsnitt får vi besök av familj och besöker denna ön och även Shipwreck Bay på Zakynthos.